Den här genomgången handlar om nässeldjur och kammaneter. Nässeldjur är vattenlevande djur som finns i jordens alla hav. Det finns cirka 11 000 nu levande arter. Maneter och koralldjur finns enbart i hav, men några få arter av gruppen hydro finns också i sötvatten. De första nässeldjuren utvecklades redan före kambrium för ungefär 570 miljoner år sedan. Precis som svampdjuren har nässeldjuren inte gett upphov till några andra djurgrupper. Nässeldjuren har giftiga nässelceller som sitter på fångstarmar och ibland på långa trådar runt munnen. Nässelcellerna skyddar dem mot fiender och bedövar eller dödar bytesdjur. Nässeldjuren äter bland annat plankton, kräftdjur och små fiskar. Bytet förs med hjälp av armar till nässeldjurets mun som leder in till magen som upptar nästan hela nässeldjurets inre. Där bildas ämnen som bryter ner maten. Det som blir kvar av maten släpps ut igen genom munnen. Det finns nämligen ingen annan öppning till nässeldjurens mage. Förutom mage och mun så har nässeldjuren också muskler som gör att armarna kan röras och maneterna kan simma. Nässeldjuren har också spridda sinnesceller och enkla organ som kan uppfatta ljus. Gärna hjärta, blodomlopp och andningsorgan saknas dock. Nässeldjuren andas genom att syre sprids direkt från vattnet till kroppens celler som alla sitter ytligt nära vattnet eftersom nässeldjur bara är uppbyggda av två skikt med celler. Nässeldjur förekommer i två helt olika former. Dels som fastsittande polyper med könlös förökning och dels som frisimmande medusor med könlig förökning. Vissa arter finns i båda formerna under sin livstid, till exempel de flesta maneterna. Maneterna simmar fritt i vattnet och har munnen riktad neråt. De ser nästan ut som vackra svampar av gelé men de är farliga rovdjur som med sina långa brännande trådar kan bli upp till 40 meter långa hos de största. Maneterna består till 95 av vatten. De torkar och dör om de spolas upp på land. Brännmanetens trådar bränns så att det känns ordentligt även för oss människor. Den helt ofarliga öronmaneten har svaga bränntrådar som inte skadar oss. På bilden till vänster så ser du manetens livscykel. Hanen avger spermier som simmar mot honan och befruktar hennes ägg. Befruktade ägg växer till larver. De söker upp lämpliga bottenytor att fästa sig på och omvandlas till polyper. Mogna polyper knoppar av skivor som driver iväg med vattenströmmar. De senare utvecklas till nya medusor, alltså färdiga maneter. Koralldjuren sitter till skillnad mot maneterna fast på havens botten. De har munnen riktad uppåt och fångar plankton som driver förbi. En del lever ensamma som havsanemonerna medan stenkorallerna bildar stora kolonier som kallas korallrev. Korallreven består av kalksten som bildas av koralldjuren ungefär som ett skelett. Reven har fantastiska färger och finns i varma och grunda hav kring ekvatorn. Koralldjuren lever bara som polyp med både könlös och könlig fotplantning. Det vanligaste av dessa sätt är att nya djur växer ut från knoppar på äldre djur. På så sätt så hamnar många djur intill varandra. Denna förökning sker utan att det sker någon befruktning. Därför kallas den för könlös fortplantning. Koralldjuren har även könlig fortplantning. Det innebär att de förökar sig med könceller, alltså spermier och ägg. Eftersom djuren sitter fast kan de inte para sig med varandra. De släpper istället ut sina könsceller i vattnet där spermierna själva kan leta sig fram till äggen och befrukta dem. Ett befruktat ägg utvecklas till en larv den lever först som plankton innan den fäster sig på revet och blir ett färdigt koralldjur. I sötvatten kan man hitta hydror. De är alltid polyper och håller sig fast på vattenväxter med hjälp av en klibbig fotskiva. De sig genom att nya individer växer ut som små knoppar från de äldre. Det är mindre vanligt att hydror parar sig. Hydror som skadas återhämtar sig snabbt. Varje lossbruten del av en individ kan växa ut och bilda en ny hydra. Kammaneter är en egen djurstam med ungefär 100-150 kända arter i världens alla hav. De påminner lite om maneter men tillhör alltså inte nässeldjuren. I likhet med maneterna så består kammaneterna av bara två skikt av celler med en geléartad konsistens. Kroppen är ofta också genomskinlig. En viktig skillnad gentemot maneterna är att kammaneterna saknar nässelceller och att det istället finns klibbceller som används vid fångst av bytesdjur. För en miljard år sedan så fanns det bara encelliga organismer på jorden. De levde i havet. Man har trott att en klump av sådana bildade ett svampdjur, en mycket enkel organism, och att det var det första djuret. Sen blev djuren mer och mer komplexa. Men nya DNA-analyser visar att svampdjuret kanske inte var först. Före svampdjuren kan nämligen kammaneterna utvecklats trots att de är mycket mer komplicerade organismer.